McCafé, det är ju helt nytt här och från och med idag i Alingsås, Sveriges första, är det vi öppna. Och det bygger ju på att vi tar in helt nya kaffeprodukter och börjar göra riktigt fint barista-kaffe och även en del nytt fikasortiment också i och med detta. I det här konceptet då har man ju en riktig baristamaskin där det blir mer ett hantverk att göra de här produkterna. Så att det blir riktigt bra baristakaffe. De som jobbar med det här, de är ju utbildade som baristor nu. Vår personal har ju gått utbildning ihop med Löfbergs för att verkligen kunna göra de här med toppkvalitet. Planen är att vi startar här i Alingsås och ser till att det blir succé här. Sen ska vi prova på ett par andra orter i Sverige. Troligtvis kommer det här gå väldigt bra och då är tanken att vi ska fortsätta rulla ut det över hela landet sen. I Danmark har de startat för, det är väl något år sedan de började, så de har rullat ut ungefär 10 stycken McCafé och de har hunnit öppna och skaffat sig ganska mycket erfarenhet. Och vi har varit här på studiebesök och tagit del av det de har lärt sig och hur de har lagt upp det, så att vi har haft jättemycket hjälp av våra kollegor i Danmark med det här. Vi har faktiskt kunnat fortsätta satsa ganska mycket under pandemin, nu med McCafé men även med andra projekt som vi har velat göra. Vi känner att det är en bra möjlighet att fortsätta utveckla konceptet. Och sen har vi klarat oss relativt väl, jämfört med många andra restauranger så har vi klarat oss relativt väl, för vi har ju ett bra koncept som man kan, även i de här tiderna, komma och handla smittsäkert genom att köra med bilen eller ta takeaway eller beställa med mobilen. Så att vi har kunnat fortsätta att satsa och det är ju väldigt inspirerande att kunna göra det mitt under en pandemi. Att det blir bra kvalitet på kaffet är ju helt avgörande, för det här ska ju vara ett snap upp mot det vi har på de andra restaurangerna eller hade här tidigare. Det är jätteviktigt. Och sen så ska vi kunna erbjuda det här finkaffet till ett fint pris. Det blir lite billigare än konkurrenterna. Och sen vill vi ju som med allt vi gör, vi vill att det ska vara hög kvalitet, trevlig service och lättillgängligt också. Jag menar, på den här restaurangen har vi öppet dygnet runt så att man kan komma hit när som helst och köpa. Man kan köra med bilen och köpa baristakaffe. Så den här tillgängligheten, den tror vi väldigt mycket på också. Det är ju faktiskt en ära att vara med och öppna det här konceptet första i Sverige. Så att det är skitkul och personalen har varit superpeppade att göra detta. Så det blir ett lyft för hela teamet här. Så att det är oerhört kul. Mycket jobb, men oerhört kul. Ja, men det har varit jättebra. Dels för att det blir väldigt bra kaffe, det vi säljer nu. Men sen har vi gjort om hela restaurangen samtidigt. Så att från att ha varit en lite äldre restaurang och ganska tung restaurang så är den ju helt nybyggd och utbyggd och omgjord på alla sätt och vis. Så att det blir ju en helhetskänsla här nu. Det är inte bara McCafé utan det är allt det andra också. Så att det blir väldigt, väldigt bra. Det är väldigt spännande att vara först ut här och vi ser verkligen fram emot att göra det till en riktigt stor succé.